Jonna hade ju redan bestämt att åka till, fan heter det, Vingåker eller Vinåker, du får heta vad fan du vill, men det är tydligen en outlet och jag hatar outlets. Du älskar så här Ullared och sånt, det är det värsta jag vet, jag får klåda. Alltså du vill ha märken och på det här outletet så finns det ju märken. Hon sätter mig alltid i situationer där det ska låta som att jag är så jävla fin. Det handlar inte om det. När jag läser ordet outlet då är det typ andrahandssortering. Att ingen undrar varför man säljer de här dyra kläderna så pass jävla billigt. Det är knappast någon gubbe som vill vara snäll. Jag har alltid velat åka dit. Nu har jag börjat köpa upp min garderob så som jag vill ha den. Om man jämför Jukis stil förut med nu, då är det betydligt mycket bättre. Men det kan ju finslipas lite. Jag tänkte ju att fan, kan du bara följa med nu? Vi åker dit tillsammans, vi gör det här som en familj. Om du inte hittar någonting, visst inte hela världen. Men, fan jag tror det kan finnas grejer där. Det är ändå märkes outlet. Det ser ut som Ullared, älskling. Det luktar fan gubbjävel här inne. Men det gör fan det. Vad fan säger du? Skärpe. De där väskorna var skitsnygga. Jag ser på den här skiten. Vi har defibrillator och hjärtstartare. Ja, då tyder ju på att det är fett gamla människor som är. Om de behöver starta hjärtat på folk här. Tyckte inte du att de här var snygga? Jag hatar den här butiken. Alltså. Jag ser ju... Och jag bara... Bara för att personalen inte ska höra. Vadå? Fan, tycker jag inte om butiken. Fan, ska jag ljuga för dem? Jävla djungel här inne alltså. Mot kostymerna. Ja, gå dit. Vi kommer. Hur fan ska jag kunna välja en kostym? Alltså, det är kostymer överallt. Jag gillar ju att butiker har utbud. Men det finns ju liksom när du har för lite utbud och sen när du har lagom. Och sen finns det ju... Det är åt helvete för mycket. 1000 kavajer. Jag har redan tyckt det var mycket. Nej, fan, det är ju kört 10 000. Jag vill ha en kostym så jag ser jävligt... Ja, men rik ut. Alltså, inte det funkar med keps till. Jag tror det där. Jag har ju varit lite nervös för att ha på mig kostym. För det är alltså... Jag vill inte skryta, men det är många som har tagit mig för att jag har spelat James Bond eller någon liknande film. Det kommer väldigt mycket folk fram och frågar såna grejer. Så det har ju hänt. Jag vill inte skryta, men det har hänt att folk har frågat. Va? Va? Vad gör du? Ja, men jag kände om jag kunde röra mig bra i dem. Så här? Nej, så gjorde jag inte ens. Jo, nej, jag skulle... du låtsades ta fram en pistol. Nej, det gjorde jag inte. Jag kollade, jag skulle öppna snabbt. Ja, så här. Jag tror att Jocke önskar att han var liksom en maffiaboss. Men alltså, det är inte han. Han är så jävla liten och mesig. Alltså, nej, han är stor i truten. That's it, liksom. Jag slipper luring då. Det fixar vi. Vi går bort in på skjortavdelningen. Mm. Och jäklar vad mycket skjortor. Det här var ju en helt annan grej, eller? Ja, ja. Här inne. Här fanns det helt annat. Det här var jävligt mycket schyssta skjortor. Jag har ju inte kostym ofta. För andra människor som bär det ofta, det kanske inte är lika... Jag vet inte om jag går in i någon roll eller något när jag får på mig kostymen. Det blir nästan som en så här maskeraddräkt för mig. Jag vet inte vad det är. Det är konstigt, jag håller med. Absolut. Här var det jättekul att vara ju. Ja, men här fanns det jäkligt mycket snyggare. Det håller jag med om. Jag är alltid ärlig, vet du. Jag bara... Ja. Du ser, jag är ju positiv när det finns något positivt. Ja, men här har de ju lite alltså, roligare skjortor också. Ja, det fanns skitsnygga skjortor. Den här butiken levererade lite till slut. Även om 90% var totalt skit så 10% var ju liksom en liten guldkärna. Man kan inte förklara för Jocke att kom, vi åker dit, det kommer finnas någonting du gillar. För då är det redan kört. Man måste ta med honom dit, slänga upp det i ansiktet. Jag visste att man skulle gilla det här till slut. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.